Hejsan, jag heter Lennart Nilsson och är skogsförvaltare på Skogssällskapet Katrineholm. Jag har använt mig av Vimex maskingrupp och nu de sista åren även av Vimex dikesmöjlighet på skördare. Tycker att det fungerar ypperligt. Du slipper hugga upp breda gator som jag tidigare fick göra för en grävare. Utan man kan komma in och ta bort vissa hinder som kan vara flödeshinder som finns i dikerna och göra punkter och rensa. Den har en väldigt smidighet och är lätt. Man får inte en kompaktering av jord och liknande. Men framförallt att jag kan ha beskuggningen kvar på dikerna. Så att de inte växer igen utan de håller en god standard under många år. Så jag kan varmt rekommendera Vimex.
punkt.